Här är de, Louise Epstein och Thomas Nordegren. Idrottsgalan för att dela ut pris till årets lag. Varför har jag undrat, varför frågar de just oss? Det kan ju ha att göra med min målvaktskarriär på Sankt Jörgens skolan i Helsingborg 1968. Tror du verkligen det på riktigt? Nej, men sen är det någon som också har sagt att jag har faktiskt gjort ett direkt referat i Radiosporten 2003 när det var damfotbolls-VM och jag var korrespondent i Washington och Radiosportens reporter var lite försenade och så var det en sån här träningsmatch precis innan fotbolls-VM mot Kina och då skickade de mig dit och jag, för första och enda gången har jag direkt refererat. Men sen var det någon vid bordet så här som sa, du är här för att du är Tiger Woods svärfar. Och så tänkte jag, och har hängt så mycket i augusti så tänkte jag, men det där kan ju inte stämma. Nej, det är fel. Jag tror det är fel. Det är så länge sedan. Mm. Men så sa de, ja men svärfar är man ju alltid. Det är man ju för sina barnbarn. Jag tror det, svaret är något helt annat. Jag tror det beror på att du och jag, vi är också ett lag. Ett väldigt litet lag. Ja, och sen är det ju faktiskt... En av de nominerade lagen är ju också ett väldigt litet lag. Två personer. Ja, och några är ju jättemånga. Ja. Så ska det vara intressant att se vad som händer här på scenen sen. Men sen låter ju det här som Nordgren och Epstein, det låter ju lite grann som Forsberg och Sundin eller Helan och Halvan eller någonting sånt där. Va? Eller men, hur? Vi kunde varit ett radarpar. Men hade vi fått in pucken i mål? Det är det man undrar. Är det inte det vi får varje dag? Kanske, kanske. Jo, för lagarbete är ju lika viktigt i idrotten som det är när man pratar i radio som oss. Det handlar ju mycket om timing och tillit. Och om en av oss är i lite dålig form, det har hänt flera gånger, så täcker den andra upp. Och sen är det ju det här att man måste ha ett gemensamt mål. Just det, det har vi. Och så måste man veta när det är dags att passa och när det är läge att göra en sån här snygg solodribbling, en kroppsfint, kanske en tunnel. Ja, och sen måste man också veta när man ska ta tillbaks bollen för att fixa det själv, för att säga att de nominerade är... Hon, ja! Hon sätter det! Hon sätter det! Det här är makalöst härligt! Efter flera år med individuella framgångar var det äntligen dags för damernas stafettlag i skidskytte att kliva fram. Vi är med i täten! Det vore så fantastiskt kul om det här kunde räcka hela vägen. Efter fyra imponerande sträckor gled Elvira Öberg först över mållinjen och säkrade ett historiskt OS-guld. Fantastiskt lopp av Sverige! Vilken tävling de gör! Alla fyra! Laget befäste sedan sin position i toppen genom att vinna den totala stafettvärldscupen. Åh, fantastiskt! Fy fan vad gött! Nu såg du. Åh, härligt! Den kinesiska muren har stått stark i bordtennisen i många år. Men dubbelparet Mattias Falk och Christian Karlsson bröt igenom den med besked i VM. Ja! Han missar! Och Sverige har ett guldpar! Mycket skönt med det. Guldet var Sveriges första på 20 år och följdes upp av ett solitt EM-guld. Svensk bordtennis är tillbaka! Kolla på dubbarna! Vi kan åka hem och äta tapas, dricka rioja vin. Svenska är mästare! Jim Gottfridssons instruktion i sista termaten i EM-finalen mot Spanien känns lika klassisk som Bengan Boys gökbök. Då kör vi tysk höger, dansk vänster, kom rätt. Om jag inte släpper den, för hela ditt jävla liv, håll han i ryggen! Ja! På 6 meter Fande springer, bollen till Lagergren skjuter. Straff! Signalen kommer nu för Niklas Ekberg. Ska han avgöra eller inte? Spanjorerna försöker störa honom. Ekberg fintar och så skjuter han. Ja! Han sätter mål i det! Han sätter mål i det!
En strålande laginsats bärgade Sveriges femte EM-guld och det första på 20 år. Ja! Fram till svenskt OS-guld, lag Edin, Niklas Edin från Sidensjö utanför Örnsköldsvik. Vänta, knippa. Wow! Wow! Det är långt ut eller ligger den okej? Fyra på OS i Vancouver, trea i Sochi, tvåa i Pyeongchang och så äntligen högst på pallen i Peking. De små att iväg släpper stenen. Och den svenska stenen studsar och går ut, den går ut, den går ut, den går ut och det är klart, Sverige tar OS-guld, han missar! Han missar! Världens genom tiderna bästa herrlag i curling, lag Niklas Edin, tog äntligen sitt efterlängtade OS-guld. Yeah! Och vinnare är Mattias Falk och Christian Karlsson. På sin väg mot VM-guldet besegrade Mattias Falk och Christian Karlsson omöjliga kineser två gånger om. VM-guldet följdes upp av EM-guld i München, där båda dessutom vann brons individuellt. Otroligt bra jobbat! Grattis! Här får ni den här fina pokalen. En applåd för vinnarna! Tack, tack. Wow, vilken ära. Jag och Christian, vi har spelat dubbel i över 15 år tillsammans. Vi har haft en otrolig resa och varit enormt häftigt att uppleva allting som vi har gjort tillsammans med dig, Christian. Det är fortfarande lite overkligt att vi lyckas göra det vi gjorde här förra året. Att vinna ett VM-guld och sen följa upp med ett EM-guld. Jag är otroligt stolt. Givetvis är det omöjligt att nämna alla som har hjälpt oss, men alla fysios, alla tränare, alla nära och kära. Det är en enorm ära för oss bägge att få stå här idag och vi vill tacka er så hemskt, hemskt mycket. Tusen tack.